Välkomna hit allihopa. Idag har vi 18 oktober och det är en bra start på dagens seminarium som börjar och trillar in i väntrummet som vanligt någon minut eller två efter start här. Hörrni, veckans tema handlar om vad krävs för att skapa förändring. Vi pratade igår om två individer som Monica och jag pratade med och båda säger att de vill verkligen minska mängden av friktion, frustration och stress i vardagen och hitta mer frihet och klarhet och kraft. 3 månader senare har en person lyckats jättebra och upplever inte bara lite förbättring utan det är ett helt nytt läge i mitt liv. Vi ser det hela tiden. För andra personen, inte mycket har hänt. Vad skiljer? Vi har sett genom decennier att det är 4 avgörande nycklar som när man får till dem, skiften uppstår. Och det tar inte 66 dagar att bryta en vana. Det tar inte 21 dagar att bryta en vana heller. Utan en insikt som är djup nog och klar nog kan skifta ett beteende i stunden. Förnekar inte att ibland behövs det repetition och träning för att bygga vanor. Men vanor och nytt beteende kan uppstå i ett ögonblick där en insikt klickar i. En av de insikterna som några av er har rapporterat att ni har haft den här veckan och förra veckan är att det är en väldig skillnad på att beskriva saker och ting och prata om vad som vore bra och vad man vill och vad som skulle kännas kul och vad man hoppas på och att man har en ambition, att man verkligen behöver ta tag i något, att man har suttit i möten om det, att man har pratat igenom det, att man har satt det på sin to-do-lista, att man har skickat någon ett mejl om något. Allt det där får ingenting att hända om man inte i den dialogen har ett commitment på plats. Commitment eller åtaganden öppnar upp för en ny framtid. För det är inte ett beskrivande språk, det är ett skapande språk. Och några av er jag pratat med så klickade den på lätten ner i förra veckan. Och ni börjar upptäcka, men gud, det är därför ingenting händer. Det är därför jag inte får några resultat. Jag pratar om massa saker men jag har ju inte tagit ställning. Jag beskriver en massa saker om min framtid men jag har inte tagit ställning för en framtid. Det är en av de här första 4 sakerna som skiljer de som lyckas med förändring mot de som inte lyckas med förändring. Så jag är nyfiken, igår så fick ni alla tillfälle att göra ett commitment till er själva bara. Stort eller litet om någon sak som var en MVP för dagen, en mycket viktig prioritering. Vad var det och vad blir gjort? Vi pratar också om struktur. Att sätta av kalendertid eller tänka till när på dagen ska jag göra det där då. Så jag vill se chatten som vanligt hörni. Vad hände igår som en funktion av att du tog ställning för något? Skriv i chatten. Och var du inte med igår eller har varit med alls så kan du bara läsa i chatten strax. Vad hände igår utifrån att du gjorde ett commitment och ställningstagande på morgonen till en sak på dagen? Jag joggade på lunchen, säger Helena. Ja, Helena, kul att se dig här förresten också. Det var länge sedan vi pratades vid. Riskanalysen blir klar. Det blir gjort. Det hanns inte med, annat dök upp. Det är också en bra reflektion. Kommer till det strax. Gick jättebra tack vare ett tydligt commitment, Hanna. Kul att spela in instruktionsvideos. Fick det jag gjorde det tänkt. Min träning blev gjord äntligen, säger Åke. Precis. Överlämning till kollegor. Jag är isolerad i golvet i studion. Lyssnade till föreläsning om nya LAS. Drog klart elen i köket. Ni ser, det är en mängd olika saker. Om det är så att det är resultaten nu skrev i chatten. Och det här är en subjektiv upplevelse som en gissning. Men om du upplever så här att det där hade nog inte blivit gjort om inte jag hade gjort ett commitment på morgonen och eller tänkt till på när på dagen det skulle ske. Skriv jag i chatten då. Om du är en av dem som tänker att nej, det där hade nog kanske inte blivit gjort om jag inte hade committat mig på morgonen och liksom bestämt mig. Skriv jag i chatten. Exakt. Det är nästan en naturlag. Utan commitment, inga resultat.
Åtminstone är det så att med commitment en bra grund för resultat. Så det är inte häftigt. Man samlas ett gäng någon halvtimme på morgonen. Tänker till lite och gör ett commitment till en grej på dagen. Och plötsligt börjar saker hända som förmodligen annars inte skulle ha hänt. Vad skulle vara närvarande i din tillvaro om du kunde utveckla den vanan till ett sätt att leva utan att du behövde ha 100 personer omkring dig varje morgon på ett möte? Utan att du hittade hem med den vanan själv. Det här är en av de 4 nycklarna. Och det är inte bara commitment till att göra saker. Vi pratade förra veckan till att göra commitment till vem man är i livet. Så det finns många lager på detta. Hur skapar man nytt beteende? Ja, ett nyckelelement att utveckla nya vanor och nya beteenden är fenomenet insikt. Eller fenomenet aha-upplevelse. En genuin insikt av klarhet kan öppna upp för att skifta beteende i stunden bara, faktiskt för gott. Tänk dig följande scenario. Du har pendlat till samma jobb. Vi tänker oss en person, det behöver inte vara du. En person har pendlat till samma jobb med bil. Dag ut och dag in, vecka ut och vecka in. I 7-8 år. Och det tar en knapp timme att komma till jobbet och det tar en knapp timme att komma hem från jobbet. Så 55 minuter dit, 55 minuter hem. 2 timmar i bilen varje dag. För det går inte att åka på listan man vill, det finns tider att passa och det är trafik och det är köer. Åren går varje morgon, 55 minuter till jobbet, 55 minuter från jobbet. En dag så är bilen på verkstad. Och personen är på väg till busstationen för att ta bussen till jobbet. Men då säger grannen, men tjena, åker du inte bil som vanligt? Nej, du vet, den är på service så att jag får ta bussen. Nej, men, säger grannen, hoppa med mig. Vi ska in mot stan bara 2, så jag åker med mig. Och grannen svänger ut, kör några vanliga kilometerna till rondellen. Men istället för att åka rakt över rondellen så åker han, missar avfarten tänker personen. Men han tog nästa väg ut i rondellen och körde in på ett industriområde. Varför åker han in på industriområdet? Han åker in över järnvägsbommarna, ut genom det stora plåtlagret och tar vänster ut. Och plötsligt är han på en bakväg där det inte är någon kö överhuvudtaget. Utan de bara åker. Och de bara åker. Och när de kommer in till stan så har det inte gått 55 minuter utan det har gått 32 minuter. Och när personen tittar på grannen säger, men du, den här vägen, den var ju avstängd i alla år. Man fick ju inte åka över det där industriområdet. Det var ju spärrat och det gick inte att komma fram där. Nej, jag vet, men du vet, det är 4 år sedan den tog bort den, säger grannen. Att det, så jag åker här varenda dag. 32 minuter idag, det var inte dumt. Men du vet, vi snackar inte så mycket om det här grannarna emellan. För vi vill inte att det här ska komma ut för att klogga dig igen på den vägen också. Så att, men kör här, det går jättebra. Ja. Samma väg hem, bakvägen, slippa köerna, en halvtimme hem. Nu kommer frågan. Personen som fick insikten, det här var ett smartare sätt att ta mig till jobbet. Och jag spar 25 minuter enkel resa, jag spar nästan en timme om dag. Tar det 66 dagar av träning för att börja åka den nya vägen? Har det 21 dagar av träning? Nej. Nästa morgon, eller när bilen är tillbaka från service, så kommer man naturligtvis göra på det klokare sättet och spara en halvtimme. Man kanske har en liten vana som man tar den första utfarten i rondellen, men man fångar sig på 30 meter och tänker, shit, nu körde jag som en robot igen. Nu svänger vi in på industriområdet och åker. Det här är kraften av insikt. Vi sa vi såg en FedEx-pil i en logga förra veckan. Och när jag upptäckt under veckan som gick att ni ser den där loggan, plötsligt den hoppar ut mot er. Det där är kraften av insikt. Så det tar inte bara commitment eller att utmana sitt tänkande eller att skapa tid för sig själv. Man behöver ha ett förhållningssätt till lärande där man inte analyserar och memorerar så mycket utan man söker insikt istället. För en insikt kan förändra människans upplevelse och beteende i ett ögonblick. Så, lyssna för insikt.
Låt oss prata om struktur, stöd och commitment. Det är de tre nycklarna för resultat. Hålla koll på klockan lite här, det går bra. Många av oss gör commitments och ställningstaganden och beslutar oss. Men vi trillar tillbaka i gamla vanor ändå. Därför att vi har inte fått insikten att vi måste ha bra strukturer och vi måste ha bra stöd. Så de här seminarierna på morgonen, jätteenkel struktur som ger väldigt bra stöd. Att man ses med andra människor med en gemensam intention och för en dialog som syftar till att öppna upp någonting nytt, som ett nytt perspektiv. Det här med stöd är vi dåliga på, vi människor. Jag också. Jag har Monica med mig varje morgon här. Vi förbereder, vi planerar, vi reviewar efteråt och feedbackar. Funkar otroligt mycket bättre än när jag kör de här seminarierna själv. Nu hörs inte din röst så mycket, Monica. Mycket leder vi ihop. Ibland leder du grejer där jag stöttar upp. Så att vara i teamet med någon betyder jättemycket. Ni ska få en inbjudan av mig och Monica nu också. Och det är följande. Jag, Monica och andra kollegor också i vår verksamhet tillbringar många timmar varje vecka i att ha dialoger med människor om den förändring de vill skapa. Så vi pratar, samtalen tar en halvtimme ungefär. Och det första vi gör är att vi ringar in nuläget. Hur är det för dig just nu? Vad funkar bra? Och framförallt pratar vi faktiskt om vad funkar inte så bra för dig. Vad är inte som du skulle vilja ha det? Var upplever du frustration? Var upplever du friktion? På jobbet, utanför jobbet. Så vi får bilden klar. Sen pratar vi om, hur skulle du vilja ha det då? Om vi hade ett trollspö och kunde skapa ett skifte här, vad vore ett nytt önskeläge för dig? Och så får vi ett önskeläge klart och där uppstår ett gap, ett utrymme från hur det är och hur man vill ha det. Och där börjar vi intressera oss för, vad skulle ta dig från nuläget till ditt önskade läge? Och är vi rätt kompetens för det? Har vi någonting att erbjuda som skulle vara en hjälp för dig där? Många gånger har vi det, för vi har inte samtalet slumpvis med folk som känner oss innan lite grann. Men något vi är väldigt noga med, och jag faktiskt är väldigt stolt över, att vi aldrig försöker sälja på någon något som faktiskt inte gör skillnad för dem. Så har vi ingenting som är till hjälp, då tipsar vi och rekommenderar något som vi tror kan vara till hjälp. Och har vi någonting som kan vara till hjälp så resonerar vi kring det och ser om personen ser intresse för att göra något commitment till det. Och vi gillar att göra saker kostnadsfritt som de här på morgonen. Vi gillar att göra saker som gör nästa vecka till en låg investering, både tid och kronor, till mer omfattande program som kräver högre commitment och naturligtvis mer investering. Så vi vill bjuda in er, de av er som har intresse för någon typ av utveckling framåt och skulle vilja lyssna in lite i ett coachande samtal. Ja, men var är jag någonstans egentligen? Vad är det som skaver? Hur skulle jag vilja ha det då? Och är en förändring möjlig? Eller, och hur skulle den gå till? Och vad skulle krävas i så fall? Och vi kommer aldrig övertala någon att göra någonting de inte själva gladeligen gör ett val kring. För vi vill bara ha nöjda kunder och nöjda deltagare i vårt program. Så samtalet är förutsättningslöst. Så om du skulle vara intresserad av ett sånt samtal, skriv din mailadress i chatten just nu. Så kommer Monica eller jag höra av oss med en möteslänk där du kan välja en tid i kalendern som passar dig. Och ha ett samtal på någon halvtimme och se vad är intressant för dig och vad skulle göra skillnad för din utveckling framåt. Så för de av er som är nyfikna på det, skriv din mailadress i chatten just nu. Eller under mötet så fångar vi upp det. Så Kalle, du kommer få ett mail här inom någon dag eller två med en länk. Erik, jag såg ditt personliga meddelande också, så jag hör av mig till dig också. Jättekul. Bra, ni kan fortsätta skriva in där om ni vill det. Nästa konversation idag, det är följande. Monica och jag pratar om i djup och bredd i våra program om de fyra avgörande nycklarna eller perspektivskiften man behöver ha
för att skapa en förändring från mindre kapacitet, så jag kan peka här, till mer kapacitet. Från friktion och frustration till frihet, klarhet och kraft. Första som händer när man får insikt, det är att man upplever en klarhet. Aha! Och ibland är insikter lite jobbiga, för man ser hur man har strulat till det och hur man har rört till det för sig själv. Men man ser också en väg ut. Ur den klarheten uppstår något som är superhärligt. En känsla av frihet. Ah, nu fattar jag. Det är det här som är vägen framåt. Och friheten räcker inte. Man kan få en insikt och må bra, men inget förändras. Du måste hitta kraft också. Och min definition av kraft är den hastighet med vilken en människa kan omsätta sina intentioner till resultat. Det är vad kraft handlar om. Ju mer kraft du har, desto bättre är du på att omsätta dina intentioner till resultat. Så för att vara en person som får insikt, frihet och kraft och en förändring från nuläget, så är det fyra saker som är avgörande. Jag pratar mycket om commitment. Jag har inte pratat så mycket om att utmana sitt tänkande. Men det är en del. Du måste få nya perspektiv och nya insikter. Till den grad att du kan ta ställning för en ny identitet. Då blir det väldigt kraftfullt. Då ska vi prata om nummer tre. Investera tid i dig själv. Eller skapa tid för dig själv. Om du gör bra commitments och du börjar tänka nya banor, är jättebra. Du ser dig själv på nytt sätt och du upplever frihet. Men du inte skapar tid för dig själv, utan ständigt är fångad i andra människors input och krav på din tid, så skiftar det inte. Nästa vecka har vi från Slitvarg till stressfri programmet. Du behöver skapa tid för dig själv en kvart varje dag att lyssna på en förinspelad video. Gör du det, så börjar saker hända, lovar. Du behöver också skapa tid för dig själv fyra gånger att ta del av ett seminarium live eller inspelat. Skapar du den tiden för dig själv, har du resultat. Lyckas du inte skapa den tiden för dig själv, jättesvårt att lära nytt. Så låt oss titta lite på det här med att skapa tid för sig själv. Hur funkar det? Här ska vi se. Om några sekunder så kommer min whiteboard att komma upp här. Perfekt. Här har vi en figur som befinner sig mitt i livet. Den figuren kan vara du. Eller jag. Eller vem som helst. I livet så strömmar saker emot oss hela tiden. Det finns saker som tar vår uppmärksamhet. Det där med att ha kraft i livet, det har mycket att göra med att välja vad jag ger min uppmärksamhet till. Så för oss alla så kan det vara så att det uppstår någon typ av kris. Det kan alltingen vara en djup kris. Min frus far är väldigt sjuk just nu, och det har varit flera kriser när han varit på intensivvård och annat. Och när det är så tar det vår uppmärksamhet, och vi behöver naturligtvis agera på dem direkt. Det finns andra saker som dyker upp. Ja, det var ett möte klockan 2. Det tar också vår uppmärksamhet. Det är en deadline emellanåt. Tappa pennan på golvet. Det tar vår uppmärksamhet. Vi har något viktigt att leverera. De här samtalen startar 8:30. Vi behöver vara på plats och vi behöver vara redo, Monica och jag. Oj, det strömmar in mejl och administrativa grejer, rapporter och saker man ska fylla i och resräkningar och allt möjligt. Sen har vi sms som plingar i telefonen. Och så kommer det lite avbrott också. Kollegor dyker upp och säger, du kan hjälpa mig med en grej. Eller det ringer någon säljare och ska få dig byta telefonabonnemang eller något. Man ska hämta barnen. Om man har barn att hämta förstås. Hämta inte barn om du inte har barn att hämta. Utan för de som har barn att hämta barn på dagis eller på fotbollsträningar eller fiollektioner eller annat. Måste man ta hand om.
Man ska hinna med tåget ibland. Gud, nu, gisses. Ta sig till tågstation, flygplatsen. Städa hemma. Så jag skulle kunna fortsätta lång stund förstås och rita upp grejer som tar din och min uppmärksamhet. Vad vår mänskliga hjärna är väldigt dålig på är att se en osynlig linje här. Som skiljer de här aktiviteterna från varandra. Ungefär här någonstans går en linje. Och vad handlar den linjen om? Jo, det handlar om att aktiviteterna över den linjen är viktiga aktiviteter. Det är viktigt att hantera kriser, det är viktigt att hämta barnen, det är viktigt att hålla deadlines, det är viktigt att hinna med tåget. Saker under linjen är... Oops, ska vi klicka på rätt rutor här? Är inte viktiga. Kommer lite frågetecken där som jag ska prata om strax. Många möten är inte så viktiga som de verkar. Alla mejl är inte så viktiga som det känns. Avbrotten och störningarna, om vi inte svarar i telefon eller var inne på kontoret, folk skulle klara sig bra ändå. En del av den administration vi fastnar i gör ingen skillnad. Det är lätt att överarbeta. Alla sms som plingar om att det är rabatter på Ion och allt möjligt behöver inte ta vår uppmärksamhet heller. Jag brukar skoja och säga att den där städa hemma någonstans har man olika bild av hemma om hur viktigt det är. Ena familjemedlemmen säger jag måste städa hemma för att vi får gäster imorgon. Nej, det är inte så petigt. Folk får komma. Kom som det. Det duger väl det här. Nej, herregud. Så tar det 3 timmar för någon som tycker det är mycket viktigare än någon annan. Att ställa av för fräscht när man får gäster hemma. Ingen värdering i det, men vi har olika bilder dessutom. Din hjärna och min hjärna är inget bra på att i stunden bedöma vad är viktigt och inte viktigt, utan vi ger vår uppmärksamhet till en massa oviktiga saker. Det andra perspektivet, som vi heller inte är så vakna för ofta, är att till vänster är det bråttom. Och det till höger, där finns frågetecken, är inte bråttom. Så saken är den att vi människor triggas av att agera på det som känns bråttom. Utan att urskilja vad som egentligen är viktigt och inte. Så, det här är en klassisk modell där man pratar om 4 rutor. Ruta 1. Ruta 2, ruta 3 och ruta 4. Jag ska inte prata om ruta 4 idag, men det är det som varken är viktigt eller bråttom och vi helt borde bort sig ifrån. Varför ruta 1? Jo, därför vi måste ta i ruta 1 först. Men ruta 1, hörrni, det är som en blåljusruta. Om det är ambulansutryckning, brandkår, det får allvarliga konsekvenser om vi inte agerar. Det är det enda som finns i ruta 1. Det är inte bra att glömma bort att hämta barnen på dagis och komma på det 9 på kvällen. Så gör inte det. In med tåget om det är ett viktigt möte. Lös kriserna. Leverera på deadline eller hantera deadlines. Städa hemma om det är så att det är rätt grej att göra. Absolut. Laga middag. Det finns andra saker som kan vara i bråttom ruta 1. Men triggas inte känslomässigt av det som är ruta 3, utan från ruta 1 behöver vi hoppa över till ruta 2 när ettan är löst. Vad finns i 2an? Friskvård, planering, uppföljning, studier, tid för reflektion. Vill du hjälpa Anders här? Tid att skaffa stöd. Tid att klargöra sina commitments så man inte committar sig till allting. När vi har löst krisen i ruta 1 bör vi skapa tid för oss själva och lägga mer tid än vad vi gör om vi vill bygga kapacitet på just studier, tid för reflektion, planering och uppföljning,
skaffa stöd och klargöra vad vi är committade till. Monica, du hade en liten historia du sa till mig igår. Den här var insikten fick jag. Kan inte jag säga något om det? Eller var det jag som sa att du skulle säga något om det? Ja, precis. Okej, då jag vänder till min egen verklighet som vanligt. Ja, precis. Vi pratade om det här i våras, du och jag. Och du har jobbat i 20 år med att skapa tid för dig själv och committa, prioritera och grejer. Men du fick en sån här insikt, en polett som trillade ner, som har gjort skillnad för dig. Ja, men jag tycker det är så roligt hur det ständigt kommer nya insikter, oavsett hur många gånger jag ser det här. Men det var någon gång du nämnde att antingen så jobbar man i den här ruta 2 med friskvård, eller så kommer man så småningom att hamna i ruta 1 och få ägna sig åt sjukvård. Friskvård eller sjukvård. Och det var som att den gången när du sa det, bara klonk. Det var som en käftsmäll i ansiktet på mig. Jag hade nog inte riktigt sett hur jag hade glidit med min hälsa. Jag säger det där igen. Ruta 2, det är friskvårdsaktiviteter. Folk som håller den vid god kapacitet. Klarhet, frihet och kraft. Du måste investera i det som håller dig på det sättet, precis. Annars hamnar vi stressade, pressade, frustrerade slitvargar i ruta 1. För vi glömmer bort att bygga tid själva. Så vad hände? Jag hade ju märkt liksom ont i en arm. Hade fått söka för det. Hade fått ryggskott för första gången någonsin. Fick söka för det. Hade ont i ett knä. Fick söka för det. Och till slut, jag hade sån tur att jag hamnade hos samma tjej varje gång. En otroligt duktig naprapat här i Borås. Ja. Och efter du sa det med friskvård och sjukvård, då var det som att jag gick till henne och sa, Maria, nu måste vi göra någonting. Och hon sa, ja, vad bra, nu har du kommit till insikt. Ja, det har jag. Och det värsta var hon ställde mig på vågen den dagen. Det var ingen rolig syn. Oh, jag nästan blir gråtfärdig när jag tänker på det. Men det var nog det som behövdes för att jag verkligen skulle få kraft att göra skillnad. Så att vi började jättesakta. Så jag har en kompis Lisa som är med här idag som är lite kul. Första steget var att börja gå i vattenbassängen på Borås simarena. Och sen så ett tag så kunde jag börja simma. Och nu i höst har jag anmält mig till en crawlkurs. Och det var där jag träffade Lisa. Och igår så började vi prata om att, undrar om inte hon hade hört talas om det här. Ja. Så jag hade inte kunnat gå den crawlkursen om jag inte hade tagit det bit för bit och steg för steg och steg. Ja, små steg i rätt riktning. Plus att naprapaten Maria och jag, vi gjorde någonting kring kosten. Så det har börjat rasa en del kilo. Jag är inte klar. Men sakta är nyckeln för mig. Så det är enkla principer. Man får en insikt, man gör ett commitment, man utmanar sitt invanda sätt att tänka, man tar stöd och support, man börjar investera tid i sig själv. That's it. Att något är enkelt betyder inte att det är lätt. Men det är enkla principer, sen är de inte alltid lätta att följa. Så, för att knyta ihop idag hörni, idag får ni själva tänka till. Vad är din viktigaste prioritering idag och hur ska den ske? Och vad vill du committa dig till för att ha en bra dag? Och kom ihåg support och struktur längs vägen. Yes. Och vi påminner om vårt program som startar på fredag. Det kommer bli en kanonkul vecka. Jag är så inspirerad för då kommer vi kunna göra en ordentlig utbildningsplan med dagliga videos och ha mer impact. För att det är ett program på 8 dagar som är strukturerat. Vi har en timme seminarier 4 gånger. Fredag, måndag, onsdag, fredag. Vi kommer öppna upp för breakout rooms, frågor, diskussioner, coaching. Så att vi kan interagera mycket mer med de av er som är med. Det är jättekul. Det är 70-80 personer som är inbokade just nu. Och det kommer säkert strömma till för de flesta bokar in sig de sista dagarna. Vi stänger anmälningen imorgon kväll. Så om du vet att du vill med, boka in det. Kan du lägga en länk i chatten? Har du den, Monica? Det är redan klart. Ja, och det kommer mejl på det också. Sista på Monica, du sa igår, vore det inte kul om alla som var med bjöd in någon sista dagen imorgon på torsdag? För vi kommer inte fortsätta de här nästa vecka utan det är vårt kortprogram som gäller. Vi behöver lägga fokus på det. Så vad var tanken? 20 sekunder, sen är vi klara. Ja, tänk om vi kunde hjälpa varandra och stötta varandra. Det betyder otroligt mycket när vi är här själva. Men vem vill inte ge den gåvan till någon mer omkring dig? Så det är flera programmet som redan har tagit med sig kollegor. Så tänk om vi kunde vara dubbla uppsättningen imorgon. Det hade varit grymt.
Det är en Precis. möjlighet. Ja. Lägger du länken, Monica, också för att registrera sig för samtalet? Man behöver inte göra det i förväg. Man kan göra det klockan 8:25 och logga in bara. Men man behöver ge en annan e-postadress. Vi vet att vi får in personer här som vi har tagit ställning och vi kan se vem det är. Så att, kanon, hörni! Slarva inte bort nu. Ta en minut direkt. Tänk till. Vad är mitt commitment för idag till mig själv? Vad är min viktigaste prioritering? Vill du stanna och skriva det i chatten är du mer än välkommen att göra det. Men vi säger som vanligt, på med mikrofonerna allihop. På med mikrofonerna. Så säger vi ett gemensamt tack och hej. Så tack allihop för er uppmärksamhet. Ha en riktigt, riktigt bra dag. Hej då. Hej då. Tack och hej. Tack och hej. Tack och hej. Hej då.